firade måndag och det är äntligen dags för Parabet Gympa. Jag heter Johanna. Eva. Och vi ska köra ett pass på cirka 15 minuter. Och idag är det faktiskt sista gången vi kör. Så haka på och träna med oss. Kan ni inte vara med och köra det här passet just nu, så kommer det här passet sparas ner så vi kan kolla på det efterhand och träna då. Och då jättegärna dela det här klippet så skriver vi om att vi kör. Ni får jättegärna kommentera om ni tränar och har tips på träning så vi kan inspirera varandra. Är ni redo? Yes. Nu kör vi sista gången. Vi börjar med att värma upp. Vi går på stället. Vi får igång värmen i kroppen. Och dagen där har vi lite varmt för en skull. Vi har tränat i många olika väder. Vi har haft snöstorm. Kallt. Vi har avslutat med värmen. Båda fötterna i solen i år. Ja, var det varmt? Röda fötter. Snyggt! Ska vi få upp oss lite när vi är klar igång så vi kan kicka
direkt, lägger en liten klapp och är igång med er två kommer upp. Thank you.
koll på. Hoppas du har fem varje. 10 stycken. Glad sommar. Glad sommar. Och fortsätt träna på. Tack för oss. Hej.